Tillbaka. Jag är i stort politikfokus i Nyhetsmorgon denna morgon förstås med tanke på misstroendeomröstningen som väntar klockan 10. Men först tänkte vi säga god morgon till Linda och prata lite väder. Framförallt ska vi prata sommarsolstånd som just har inträffat, va? Ja, för ungefär en halvtimme sedan, 6:02 inträffade årets sommarsolstånd. För att vara exakt. För det är ju inte hela dagen, det är en tidpunkt. Just. Så att idag har vi då, vi har precis sovit oss igenom årets kortaste natt. Och vi har årets längsta dag framför oss, om man tänker på hur länge det är ljust. Och i norr så är det ju midnattssol, så där går ju solen inte ner överhuvudtaget. Men vad är det som händer då? Ja, precis. Ja. Alltså jorden, det vet ju alla, rör sig ju runt solen i en bana. Och vid sommarsolståndet, då har vi alltså, om man tänker sig en jordaxel från sydpolen till nordpolen, så har vi nordpolen, nu lutar den som allra mest in mot solen. Vilket gör att solen står som högst på himlen idag på norra halvklotet. Och ja, vi har som längst då mellan soluppgång och solnedgång. Längsta dagen, man ska liksom hinna göra allt. Ja, nu får man passa på. Nu får man passa på. Men det är ju inte så att vi har ju fortfarande en tid framför oss där då den ljusa tiden på dygnet är längre än den mörka. Jo. Det är ju ända fram till höstdagjämningen. Så är det ju förstås. Ja. Men det är obönhörligen så att vi nu rör oss mot mörkret. Så är det. Men det går, om man väljer att ha det om man, ja, man ser det på det sättet. Men det går ju väldigt, väldigt långsamt nu, ja, i början. Verkligen. Ja. Mm. Så ser det ut. Men dessutom är det ju hög sommarvärme runt om i, på sina håll och kanter. Ja, men det har ju på varit sina håll. Enormt varmt i helgen. Mm. Ja, det har det ju varit. Det var, som, alltså, det var ju som att stå i en fön som blåste varm luft på en. Det, var ju, det har ju varit. Mm. Och över 30 grader, det har ju varit ja, både fredag, lördag, söndag nu. Vilket medför detta då brandrisk? Ja, och det har ju förekommit en del bränder under helgen. Har det gjort. Och nu vet inte jag den senaste uppdateringen om alla är under kontroll eller om det fortfarande är så att man jobbar hårt med att få kontroll på de här bränderna. Men de sprider sig förstås jättesnabbt. Ja, för det är ju extremt torrt i skog och mark. Så att det finns ju brandriskvarningar utfärdade då, eller brandrisker utfärdade över de södra och östra delarna av Götaland upp över östra Svealand under dagen idag. Så det ska man verkligen, verkligen tänka på. Höga temperaturer, torka. Ja, som sagt, det sprider sig jättesnabbt. Och hålla sig uppdaterad kan man göra via sin kommuns hemsida också. Men det utfärdas flera varningar framöver. Visst gör det? Om brandrisk just. Ja. Ja, de uppdateras ju varje dag, de här riskerna. Som ska hålla koppar i. Dessutom noterar vi värmevarningar i sydöstra Sverige. Mm. Dels har man gått ut med meddelanden om höga temperaturer. Det har även utfärdats både klass 1 och klass 2-varningar. Och det gör ju då när temperaturen stiger över 30 grader under ett visst antal dagar. Och klass 2-varningen gäller då i Kalmar län förutom Öland. Ja. Där man då väntar antingen 30 grader i minst 5 dagar eller 33 grader under minst 3 dagar. Hur pass ovanligt är det att det utfärdas såna här typer av varningar? Jag tror att den senaste gången det utfärdades en klass 2-varning, det var sommaren 2018, den här riktigt, riktigt varma sommaren. Jag tror att det var senaste gången det var en klass 2-varning utfärdad. Ja, otroligt varmt och mer värme väntas som sagt. Vi ska prata mer med Adeline.